You have heard it in Hest. Vem är El Quijo? Vet du inte vem El Quijo är? Mannen, myten, mördaren. Han är så ond att det knappt är säkert att han finns. Och nu kommer han efter oss. Peggy! Jag fick i alla fall iväg mitt skott. Ja, det fick jag med. Jag är trött på att fly. Vi behöver pengar illa bums. Jag vet hur vi ska råna banken. Är du tokig? Såg du inte vad som hände med Bronco? Peggy! Är det jäkla skitstövlar? Oh, ah! Är ni här för att råna mig? Nej, ta inte mina pengar! Vi sätter in pengar, det är det vi vill göra. Jag kommer ihåg att valvet...